Good, sir. Amazing. Good choice. Good. No, I understand it's just a thing, but we're in the middle of a pandemic. Yeah. I'm going to take a step right now and we can talk respectfully. Okay. So yeah, what I have to do with it. Do I get one of those snapbacks if I get sick? Hey, I'm on camera. Listen, talk to me. If you need one, you will get it. God will provide. He will provide what you need. Vi vet inte att han betalade priset för oss. Han har betalat för att vi ska reda från helvetet. Annars, det blir inte himla. Okej? Är det någonting som hindrar er? Är det någonting som hindrar er? Innan jag vet om kan ni göra det samma med mig. Men vet du vad du kan göra? Fundera lite grann när du kommer hem. Och sen tänk och kolla efter om det här är verkligen sant. Skulle inte jag vilja ha förlåtelse och gemenskap med Gud och kärlek och frid och glädje? Och sen när du fattar ett beslut själv, då är det bra. Kan man säga att du är lite ateist eller tvivlande eller sådär? Okej, då vill jag ge dig bara en grej som du kan läsa i lugn och ro. Och vi älskar dig och respekterar dig som du är som en människa. Ha en fin helg nu. All of a sudden, it just went down into my heart. On the past night on the cross, I get a flash where I see Jesus, and then I sentence God's love. And since then, I have had a living relationship with God. He's leading me every day. So that's what we're like preaching. Our lives have been so changed.
by his power. The Bible says that we have received the spirit of truth. And it opened my eyes. I mean, I just turned around everything. The Bible says we have to be born again. Your spirit needs to be born again out of the Holy Spirit so that he can lead you. And it becomes a living relationship that he works through you. And that's what we experience. And from that, that's why it's all like, it's not a theological argument anymore. It's about having the relationship with God. One of the biggest problems he's discussed more than other prophets in the book. But we draw a line. We say, and according to our book, our belief, our faith, we believe Jesus was a prophet of miracles, no doubt. Jesus was born without the intervention of a man, without a father, right? Secondly, Jesus is not God, he is not the Son of God. He is the messenger of God. The thing that happened to me when I was saved was a coincidence. It's not a coincidence. Not even in the Bible. Jesus has said, "I'm from Pakistan." I just finished, and then you can ask the same question. Where in the Bible, has Jesus claimed to worship me or I'm God? Okay, I can answer you. When Thomas said to him, "My Lord and my God," he worshipped him. Why Jesus didn't say to him, "No, stand up, Thomas. I'm not God. Worship God." You know what he said to him? He said, "Blessed those who didn't see and believe. You see, that's why you believe." So he didn't reject when he worshipped him. And Jesus, when he was talking, my brother in chapter 8 in John, he said, "Amen." He said, "My brother," to Jewish. "Before Abraham was, I am. I am is the same thing what Yahweh said in the Old Testament to Moses." You have to understand, my brother, the concept of the Trinity in the Quran is not true. Because the Trinity in the Quran is Allah and Mary and Isa. That we don't believe in that. We don't believe in that. We believe, my brother, God is... Listen to me, wait a minute. We believe God, who is a holy and one, is existing as God by himself, living by his spirit, talking by his word. That's the Trinity. We don't believe in another Trinity. We don't believe the flesh is God. We believe God living him through the flesh to save us. We don't believe God, he changed himself, nature, to the human, or the human being God. We don't believe in that. If you read the Bible, you will understand. Yeah, but if I say if you are the son of Pakistan, you Pakistani, it doesn't mean Pakistan have got married. You understand, my brother? But you call Jesus God. The word of God is God, and the word of God is God is one, and Jesus is the word of God. Vi har pratat med honom. Jag bara det är så bra. Det är hon min älskade. Är det bra med er? Jag mår bra. Härligt. Jesus älskar dig. Vi har lite. Vi älskar dig. Har ni Bibeln hemma? Vi håller på den. Jävla fan. Vi får vänta på att vi berättar. Vi berättar.
Hon bara, tack så mycket. Det här var hon bara. Du skapade Adam och vem? Och Eva. Exakt. Adam och Adam. Ja, det var inte Adam och Abdullah. Jag kommer tänka på en sak. När de säger, du vet, filma inte mig, då kan vi filma, om du pratar med dem så filmar vi dig. Är du med? Så att vi fortfarande är med. Ja, precis. Fattar du? Eller om de inte vill prata. Det är om de inte liksom vill vara med helt och hållet. Jag får en orsak för de andra, därför jag kommer liksom. Då kan vi filma oss istället, bara. Och fortsätta höra samtalet. Ja, absolut. Han är sökande. Kolla på. Han är sökande. Kolla han som vi pratade med nyss. Han är ja. Nu vet han inte vad han ska tro. Ja. Jag sa till honom, jag bara, gå till Gud. Säg, jag vill veta sanningen. Han kommer visa dig om du verkligen, verkligen vill. Hej. Det där är en bra utgångspunkt. Just söka sanningen själv. Söka sanningen själv. Hur mår du? Har du några frågor eller? Ja, berätta. Gud hatar synd. Punkt slut. Står det i Bibeln på riktigt? Han hatar synd. Ja, det här är ju från Bibeln. Det här är ju... Okej, vem ska Bibeln? Människor. Den heliga anden. Gud, vi tror ju att vi behöver bli födda på nytt. Vi tror att alla behöver bli födda på nytt. Så den heliga anden, alltså Gud, kommer att flytta in i dig om du blir född på nytt. Och det är det här att Gud kan verka genom människor. Det är precis det som har hänt genom hela Bibeln. Alltså, Bibeln innehåller en profetier. Känner du till vad det är för någonting? Så när Jesus kom så fanns det över 300 profetier som blev uppfyllda när han kom. Över 333? Ja. Över 333 profetier i Gamla Testamentet. Men jag tycker att du ska förklara för honom syndafallet, så att han förstår varför vi inte vi har svårt med Jesus, vi inte kan ta emot, varför har vi den tankesättet som, så jag förstår honom, hänger du med? Det är där, om du tar det, för att de ska veta vad orsaken är. Orsaken, det finns en orsak. Det jag lärt mig är att Jesus, han dog för våra synder. Han uppstod så, också. Så att vi ska kunna bli förlåtna. Ja. Så varför, det känns som att ni bara skiter i det. Nej, vänta, jag måste ha svar på sin fråga. Om de säger till dig idag, det finns en antivirus för denna virus som du har. Du säger, det finns en antivirus och det är jättebra, men du tar inte den. Om du inte tar den, du får stå ut med konsekvensen. Vi vet att synden är en vidrigaste virus som har drabbat människor. Och antivirus för synden, det är Jesu blod. Om du inte tar emot honom med din egen vilja och vänder om från dina synder, då har du ingen försoning med Gud. Och då hamnar du på grund av dina synder. Gud låter dig vara, han respekterar dig och respekterar din vilja. Men han vill inte att vi ska gå förlorad. Men du kan säga nej till hans korsfästelse, nej till hans kärlek, nej till hans död, nej till hans uppståndelse. Det har du rätt att göra, men du måste förstå att det finns en konsekvens. När du väljer att gå på motorvägen, det är inte landet som sa till dig, bravo, gå på motorvägen. Nej, du måste förstå att det kommer komma en bil som kommer att krocka dig. Om du väljer att leka i staketen högt upp alltså på kanten av byggnaden, då måste du förstå att du kan falla. Men de har inte byggt det där huset för att du ska gå på det här sättet. Om du går utan en kniv och du börjar skära dig, jag tror inte någon hemma hos dig sa till dig, skär dig med detta och så vidare. För det är du som har valt att göra det. Men kom så pratar vi om en dialog. Daniel, jag har redan pratat om dig. Nej, men det är okej. Så det är ju det du måste förstå, att vi har fallit. Lägg märke till det här vad jag säger till dig nu. Hela vårt liv, vi har avfallit och gått skilsmässa från Gud. Vi har fått en annan tanke för en demonisk ande, synden. Vi går med djävulen hellre att gå med Gud. Vi lutar oss mot honom hellre att vi lutar oss mot, vad heter det, mot Gud. Och det här är ett problem med den. Förstår du vad jag menar?
Men när man kommer tillbaka, som min bror började prata om pånyttfödelse. Gud födde dig på riktigt av sin ande. Du får titta på sig lite, du får sann kärlek, du får sanningen. Du får sanningen, sanningen kan göra oss fri. Du har inte känslor längre, du har inte tankar här eller där. Men om jag vill dyka Gud, och om jag vill inte göra några synder. Jag vill kunna vara kristen, ja. Men jag föds. Du menar att om jag tar din fråga, om jag vill dyrka Gud och jag vill vara kristen och jag vill liksom, och jag är föds mördare eller våldtäktsman eller terrorist, men du föds inte homo heller. Alltså, varför skulle man välja att vara homo? Varför skulle man någonsin välja att vara gay? Varför? Nej, det finns så mycket. Varför väljer våldtäktsmännen våldtäktsmännen? Varför mördare väljer? Terrorister väljer. De har någonting att vinna. Exakt. En gay person har ingenting att vinna på att vara gay. Vad sa du? En gay person har ingenting att vinna på att vara gay. En gay person som är lögnare, som är mördare, som är våldtäktsmän. De är syndare. Vi alla är syndare. Vi alla har syndare. Men gay personer väljer inte att vara gay. Jo då. Varför skulle de? Flesta av dem är antastade när de är små. Flesta av dem, det är därför de får hat. Det är fyllda av hat. Det är inte kärlek. Synden har ingen kärlek. Synden är allt. Förstår du? Nej. Definiera kärlek för mig. Kärlek, att bry sig om en person väldigt mycket. Okay. Det är därför Jesus brydde sig om dig och mig. Och han älskar oss mycket. De är gay tydligen. De bryr sig inte om synden, men om dig. Det är därför han tog konsekvenser på våra synder. För om vi vänder om, vi blir räddade av en vän. Förstår du? Men hur kan man vända om från någonting som inte var ditt barn? Det är intressant. Det finns studier, vetenskapliga studier som visar att du föds. Det finns motsatsen. Nej, det finns motsatsen. Du föds med gener. Nej, det gör du. Som gör så att du inte är gay. Du kan inte ändra på. Nej, det gör du inte. Jo, det går. Det finns homosexuella och bisexuella som är så som betryggat dem. Du står framför någon som höll på att gå och bli fri och bli förvandlad. Du vet, förklara för mig. Varför skulle jag någonsin välja att vara gay? Vad har jag att vinna? Varför skulle tjuven välja att vara tjuv? För att den vinner pengar på det. Vad sa du? För att den vinner pengar på det. Men vad gör en homo? Han går efter tjänster som han tänds av och han är bunden av onda andra. Han kan inte befria sig. Du tänds på kvinnor, eller hur? Vad sa du? Du tänder på kvinnor. Inte på ett äckligt sätt. Jag är helgad genom Jesu blod och Guds heliga ande. Fast du tänder fortfarande. Vem har sagt till dig att jag gör? Vem har sagt till dig att jag gör? Så du tänder på ingenting? Vem har sagt till dig att jag gör? Du har aldrig tänd på ingenting. Vi lever i helgelse, bror. Vi lever i helgelse, förstår du? Guds kärlek, den är helig. Den är inte baserad på tjänster och massa begär. Förstår du, den är inte sex och att vara kåt är baserat på just det. Sex som Gud skapade när han skapade Adam, han skapade honom och Eva. Och Jesus sa, när mannen lämnar sin familj och blir klistrat med sin kvinna. För vad Gud har tjonat, alltså eller fogat, mellan vad? En man och en kvinna. Då ska ingen sära på, det är det. Du kan inte säga att du aldrig har varit kåt i hela ditt liv. Jo, jag är lite försynt. Jag är lite försynt. Så du har syndat exakt lika mycket som en bög? Jag har vänt om. Jag har blivit befriad. Jag har blivit en nyskapelse. Så om en gay person ber om förlåtelse varje gång han är... Om han vänder om. Det finns inte fram och tillbaka. Det finns inte det här. Du har syndat många gånger. Jag vände om. Så du har varit kåt en gång. Du har bett om förlåtelse. Jag har inte gått och legat med en tjej efter att Jesus redan mitt liv. Jag har inte gått och knarkat efter Jesus redan mitt liv. Jag har inte gått och mördat människor. Jag har inte gått och slagit sönder människor. Jag har lagt av med det. Varför? För jag fick Guds ande. Guds ande, min vän, den ger dig en förmåga att säga nej till det onda. Det står i Bibeln, Guds nåd har uppenbarat sig. Och den lär oss att säga nej till all ogudaktighet. Och leva i Guds fruktan. Medan vi väntar på vår Herre Jesus Kristus. Okej, så om du kollar på absolut alla regler som Jesus och Gud har satt på oss. Alla handlar om att inte... Vem har sagt till dig att han har satt regler? Det är regler. Att inte vara gay är en regel. Det är inte en regel. Vet du vad det är? Du måste bli på nytt född. Det är inte en regel. Varför Jesus blev korsfäst? För att vi bröt mot Guds lag och Guds tia. Han gjorde det här istället för oss. För att om vi tar emot honom, vi blir räddade genom nåden. Inte genom lagen. Hänger du med? Det är lugnt. Jag förstår att vi kan ha olika syn. Absolut. Tack för din tid. Ja, tack så mycket. Halleluja. Ja, men Gud är inte vi. Förstår vi bara människor. Gud är Gud.
Vi behöver samtidigt. Vi tar en förvandling. Alltså för 1,5 år sedan, jag var inte troende. Och jag tittade på många vittnesbörder om hur folk hade kommit till Jesus. Och de hade fått ett möte med honom. Så att jag gick efter mina knän och bad att han skulle visa sig. Jag sa, Herre, jag tror att du finns. Snälla, visa dig. Jag är beredd att gå halva vägen. Men jag ville att han skulle bekräfta att han är på riktigt. 24 timmar senare, jag satt och tittade på när den berättade hur den kom till Jesus. Han berättade också att han hade fått ett möte och från ingenstans så bara läggs det i mitt hjärta. Han har dött på korset. Jag får en flash där, ser här en Jesus och sen en mening i huvudet. Gud är kärlek. Och sen dess, då ändrades allt. Alltså det är så svårt att beskriva hur mycket som förändrades. Så att det var verkligen allt. Och det är det vi talar om, att man behöver bli född på nytt. Jag blev också fri förvandlad totalt. Ja. Från hat, självmordstankar, ångest, jag hade sår, jag var bitter i mitt hjärta. Från alkohol, från rökning. Jag blev totalt befriad. Jag ville verkligen veta vem Gud är. Jag trodde att Gud var hatisk. Jag trodde att Gud var en ond Gud. Jag trodde det. Men jag visste inte att jag var besatt av onda andar. Jag visste ingenting om detta. Utan när jag satt på knäna och jag grät. Och jag sa, Gud, om du hör mitt rop, jag ber dig förlåt mig. Jag orkar inte leva. Jag ber dig. Förlåt mig mina synder och befria mig om du hör mig och rädda mig. Och medan jag ropar kom Kristus till mig. Och han befriade mig. Jag blev totalt förvandlad. Jag blev fri från sexuell omoral, hat, bitterhet, ångest. Jag blev totalt helad. Helat från all ont som andra hade gjort mot mig. Och vad jag hade gjort mot andra och mina skuldkänslor. För en enda gång skull då upplevde jag vilken frid och kärlek och nåd och förlåtelse Gud har. Och att han är en god Gud. Och det är inte baserat på våra känslor. Det är baserat på vad han har gjort för oss på korset. Och jag blir totalt förvånad. Därför vi hittar om hans kärlek. Och vi älskar varenda en av er. Oavsett vad ni väljer. Gud kommer att fortsätta älska er. Det kommer inte ändra hans kärlek. Men att om jag väljer att gå emot Gud och inte vända om och låta honom befria mig, då kommer jag få ta konsekvenser för mina val. Gud tvingar inte mig att han ska rädda mig, men han erbjuder mig försoning och evigt liv. För han vill rädda mig. Tänk dig om du har ett barn och den har fallit i ett hål. Du gör allt för att ta ut den. Förstår du? Men vi är problemet på grund av vår egoistiskhet och själviskhet och vår konstiga tankar och högmod. Vi tror att vi förstår mer än Gud och bättre än Gud. Vi väljer liksom att leva liksom självständiga. Ja, men det här går ju efter egentligen bunden. Vi är bundna av känslor. Och vi vill prova på någonting nytt. Varför? För att vi söker efter någonting som kan tillfredsställa vår själ. Men det är ingenting som kan tillfredsställa vår själ förutom den som har skapat vår själ. För han är fullkomlig och evig i sin kärlek. Det är bara det. Du kan bara testa och säga. Om du tror på hans existens. Om du inte tror. Så jag bara ger dig ett råd att säga till dem, om du verkligen finns och älskar mig, jag vill ha kärlek. Om du verkligen sann, uppenbara dig för mig, för jag vill inte gå efter illusion eller bli lurad själv. Vem är du? Om du har skapat allt, om du nu ens hör mig, så ska du se. Men det är ju typ, jag tänker att du är ju med i så här, ja men det handlar mycket om bön och meditation. Så jag är liksom med. Det är farligt med meditation. Akta dig. Glöm det för alltid. Det handlar om bygga de punkterna. Jag vill inte att du ska meditera sådär som buddhisterna. Håll i himla så jag har det. Vi ska inte göra någon tolkning av det. Det där är livsfarligt, det är de här nya punkterna. Som man, det är livsfarligt, många har blivit sjuka och drabbade av det av onda andra. Och Jesus har befriat många av dem. Och från det där och från New Age och allt det där. Jag tittar på dina ögon, jag ser en sån hunger efter frid. En sån hunger, min vän, efter kärlek. Testa Jesus. Om inte han funkar, lämna honom. Han älskar dig. Och han älskar din vän också. Jag var missbrukare förut. Jag rökte på varje dag. Jag rökte ihjäl mig. Förstår du? Jag blev sjuk på grund av att jag rökte så mycket. Och sen kom du in. Han kom ut och förvandlade. Jag har inte rökt marijuana på 4 år. Jag har inte druckit något på 3 år. Inga cigaretter. Jag behöver inte det. Jag mår bra på tack vare Gud. Han ger mig kärlek, frid, glädje, spänning. Livet är roligt på tack vare honom. Kan jag be ett bra sätt? Får jag? Är det okej för dig? Vad heter du? Ja. Ja.
Är det okej att stå så här nära? Kom så pratar vi. Kan jag komma tillbaka sen? Ja, men det är som jag känner. Min kontakt. För mig så tycker jag att det är samma. Så är det verkligen socialt andra och jag har liksom liksom. Men hur ställer du dig mot det här nu inte på ditt kors? Jo, men det är väl det. Hur svarar du på den här kärleken? Jag är inte det. Alltså, jag är liksom i avprogrammet och en av det här, alltså för att allt och så är det som att de har ju ingenting med, alltså med någon ålder eller vad de gör. Jag har inte alls insatt i men det är inte så att de har inte det jag tycker är svårt det här, att jag själv kan veta att jag har ett i många år det finns en definition för kärlek. Gud är kärlek. Vi gör inget tolkning. Kärleken håller inte skada till mig själv och till min nästa. Kärleken är uthållig. Kärleken förgås aldrig. Kärleken hoppas på allt. Kärleken till allt. Vad heter du? Valeri. Jag heter Åsi. Här är jag bara att tacka dig. Men du måste bara säga innan du är där. Okay. Det är det jag undrar bara. Ja. Att jag tänker så här. Till mig är det för mig. Ja men det är liksom. Det är väldigt lagen. Ja men det är sykt. Och till exempel. Ja. Vi får kanske skriva så. Med er så är det ju. Ja. Eller när ni säger det här. Ja men när ni säger det här. Ja men att det är som synd. Det är ju inte så här. Ja, vi är emot abort. Ja, ja. Hat emot för oss. Stöd. Det är för dig, för dig. Rebecka heter det. Nej, Valeri. Jag menar, det är svårt om kärlek. Det är för mig. Men för mig, jag är också det. Och då är det som att det är det som är svårt. Om vi delar samman, det är för mig är det kärlek. Och för dig är det. Varför tar du inte emot oss? Jo, men det är det jag tycker. Men för mig är kärlek. Alltså, det är det jag tänker. Men varför kan du inte bara öppna dig för anställning? Men för mig är det. Men jag är också läskig. Det är där jag tänker skiljer oss. Och det är det jag inte får. Alltså, om du vet. Ja, men det är inte för mig. Om du vet. Alltså jag känner att jag har en rädsla. Men du vet att det är svårt att ställa? Nej. Men hur kan du ha kontakt med honom utan hans ord och hans hand? Förstår du? Jag står och pratar med dig just nu. Visst? Det är kommunikation, det är relation. Du borde prata med mig, jag pratar med dig. Hon söker sig. Det är därför du får höra sanningen idag. Du får höra sanningen. Men jag pratar med dig, det var vad jag hörde. Jesus talar till dig. Han vill uppenbara sig för dig. Han förstår inte det han vill göra. Och han står och bara kommer ihåg. Nej, men det är okej. Det enda det är att
Jag tror att få mer konversationer. Det är många som kommer till tro bara genom att få höra argumenten i en sån typ av dialog. Så det har mer för andra att komma till tro. För ett av två som jag har tro med. Men jag bad att han skulle uppmana sig och han kommer att få den levande Gud. Tack för det. Men vi tror att det finns vi tror bara att det finns en sak som spelar roll i slutändan. Det är att du har en relation med Gud. Han älskar dig. Han har dött på korset för din skull. Men synden, all synd, leder till död. Det leder till en andlig död som kommer att eviga konsekvenser. Vi tror ju att himmel och helvete existerar. Jag vet inte vad som är sant till det. Det var det han ska göra i den här filmen. Han älskar oss lika. Han älskar oss lika. Alla. Men det vi predikar, det är ju en relation. Så både jag och Asim har fått våra liv totalt förändrat. Alltså, vi pratar om en övernaturlig förvandling. Och vi har ett syfte. Det som är, för oss, så var ju det livet vi hade innan, var död. Men då har du kört på Gud är rättvist, han säger sanningen, han älskar det, han har velat vara sanningen. Vad sa du för något? Du måste förstå så här, du ställer en fråga så jag kan svara på dig. Det är så här, att alla har syndat emot Gud och gått miste om hans härlighet. Har du aldrig ljugit? Har du aldrig ljugit? Har du aldrig snott? Vad kallar du en som snor? Tjuv! Vad kallar du en som ljuger? Precis. Guds lag och hans debut säger den som gör detta förtjänar döden. Förstår du? Men låt mig förklara för dig. Låt mig förklara för dig. Alla vi har syndat emot Gud. Så när vi kommer tillbaka till Gud och säger förlåt, då får vi förlåtelse av Jesu blod från alla våra synder. För Jesus tog vår plats på korset. Han tog din dom och min dom. Vi kan bli försonade, vi kan bli rädda. Vi kan bli ny i skapelse. Vi kan få sann kärlek, sann glädje, sann fri, sann gemenskap med Gud. Jag kommer svara på det. När Gud skapade Adam, vem skapade han? Det finns ingen bevis för det. Nej, det finns inte. Det finns motbevis istället. För Bibeln. Det är en fakta, det är en profetians bok som har pågått och det sker än idag. Alla som har berättat och pratat om det har pågått och vi följer detta och går från första Moseboken och följer detta Mosebok, profetia och det sker. Profetia och det sker och det går några år och det går 50 år och det uppfylls. Om jag står och du här och säger det kommer ske någonting om en vecka eller två veckor, det kommer ske. Men när Gud talar igenom dem, du sker det min vän, förstår du? Och sen vi har fakta när du jämför för flera tusen år sedan. När du jämför Guds ord med det som de har hittat, de vetenskapliga män, det stämmer ihop med det som vi har. Okej. Okej. Men vi har rätt att filma. Det är vetenskapliga män och professorer som berättar. Hänger du med? Jag tror ni kommer till den heter av de här. Ingen fara, du behöver inte. Vi tror inte på religion. Vi tror, ja, men tror i gemenskap med Herren Jesus. Du kan göra det. Men att du... Inte. Kommer komma hit. Tror ni på att folk kommer hit och bara...
är inte bög. Jag är inte lesbisk. Det handlar om att Gud kan förvandla allas liv. Du kan, Gud har den bästa planen till möjliga för dig som människa. För alla. Gud kan förvandla. Nej, det är ingen som är född mördare, våldtäktsmän. Det är ingen som är född terrorister. För att synd är en synd. Det är ingen synd. Synd är en synd. Vi älskar er. Vi respekterar er som människor. Vi har ingenting emot er personlighet. Men vi pratar om sanningen. Vi pratar om vad rättfärdighet och vad synd är. Ta bort den sista minuten. Jag vill inte vara med på din video. Okay. Ta bort den nu. Allt med. Jag låter bort den nu. Jag gör det sen. Du kan inte få mig att ta bort den. Den sanningen du tror på är, jag vet inte vad det är. Sanningen, kärlek är att säga sanningen. Vänta lite, vänta. Vad som är synd, vad som är rätt. Du är rätt. Jag vet ingenting. Det är Gud som vet. Jag vet ingenting. Gud vill att jag gör det här. Och Gud har sagt det till dig. Gud har lett mig. Alltså jag har det. Nej, jag ska älska den. Men jag vet inte vad ska ta bort. Det är inte en syn. Du får älska den. Vi står för vad vi vill säga. Det där är Bibeln. This is the best ever. He's the greatest man on earth. Får man lämna en bok till dig om ateist? The greatest ever. Okej. He's God. He's God. Han älskar alla människor. Han vill att alla ska komma tillbaka till relationen som gick förlorad med människor. Men synden, alltså Gud är ren kärlek. Men vi har synd. Vi har någonting som inte är ren kärlek. Hat, bitterhet, avund, svartsjuka. Bara de här sakerna är synd. Det är sånt som är avsaknad av ren kärlek. Inne pro-life. Pro-life? Det är pro-life. Inne fucking pro-life. Skojar du med? Vad betyder pro-life? Att vi gillar livet? Nej, att pro-life. Det är mod. Det är mod. Det jag säger vad jag säger, det är mod. Vi säger att du var en kvinna och du blev våldtagen och blev gravid med det barnet. Och du inte kan ta hand om det. Vad har barnen med detta att göra? Vad säger du för något? Jag säger det. Jag hellre vill jag ha ett barn som går igenom helvete sitt liv för att de inte har pengar till att ta hand om det. Men flesta av er har inga mördat och ni har blivit antastade. Flesta av er, ni behöver läkedom, befrielse när ni var små. Det är därför ni har så mycket hat mot män. Kom igen, har ni svårt att erkänna detta? Du lyssnar på mig nu. Hat mot män, förstår du inte? Vi älskar alla människor. Vi älskar alla människor. Vi älskar alla människor. Ja, det är mor. Vi tycker att det är synd att vara tjuva och döda. Om jag inte får göra bort, kan du ta hand om mitt barn? Vad sa du? Det finns människor som kan ta hand om barn. Om jag inte får göra bort, jag föder mitt barn. Det finns många sätt. Det finns många sätt. Det finns många sätt att man kan ta hand om att man inte dör. Ja, men vill du ta hand om mitt barn? Det var lugn, nu är jag aggressiv. Kan ni ta det lugnt? Så tycker du att det är bättre att alltså, ni lugnar, för du är arg. Jag sa till dig, det finns man kan ta hand om era barn. Än att jag göra bort på det när det inte har blivit ett barn. Vad tycker du om det? Vi sa att när man gör abort, det är ett mod. Vi tycker att det är ett mod och det är synd. De flippar ur för oss. Vi sa bara vad vi tycker. De tycker inte... Det har vi rätt att tycka vad vi tycker. De tycker att det är inte barnets fel att du blir våldtagen. Nej, det är därför. Varför skulle den då? Det var det. Vi har rätt att säga det. Varför, vad har barnen för? Vad barnen gör för? Och det kan ni kan tycka vad ni vill. Vi tycker vad. Men ni, vi tycker att det här är mod. Så du hade varit en kvinna. Kan du svara på den här frågan? Ja. Du hade blivit våldtagen av någon, av en man. Hade det känts nice när du hade fött barnet? Kolla på den och bara, det ser ut som den som våldtog mig. Jag håller med dig. Känns det bra? Jag håller med henne. Okej. Men om du... Okej, om det... Du tycker det så här. Så det är som att säga att det har skett ett problem i ett ställe. För att vi ska fixa det här problemet, vi ska bränna hela stället.
Vänta. Nu börjar det bli liksom alldeles för mycket, okay. Tycker jag. Okej. Ni ser, kolla många år som får kolla på. Ja. Om ni ska ha en sån här diskussion, ta inte det här mitt framför alla. Vi har hänger rätt, med? Vi har rätt att göra det. Ja, men gör inte det just nu. För att jag gör det. Det där är min rätt. Det är rätt yttrande. Jag kan yttra mig rätt, bror. Jag har rätt att göra det. Men just nu, det blir en diskussion för det är 40 personer här. Ja, det är en person, tar det någon annanstans. Absolut, men det är ju jo, exakt. Men de är två personer. Ni är vi har rätt att stå här och yttra oss. Jag har stått här varje vecka. Men ni är flera. Du får prata med oss, det är inga problem. Du får prata med oss hur mycket du vill. Du får prata med oss hur mycket du vill. Och det är det jag menar, det blir lite för mycket. Varför? Alltså, det vet du. Men det blir ju en diskussion, absolut. Ja, absolut. Det kommer inte bli något aggressivt från vår sida, jag lovar dig. Jag lovar dig, det kommer inte. Jesus är herren. Vår herre är en god Gud. Vi prisar honom. Vi ärar dig, herrenas herre och konungarnas konung. Vi lägger allt inför dig. Och vi tackar dig för att ditt namn ska bli ärad och upphöjt. Rädda människor som har hört ordet, som har sett och tog emot traktat eller biblar, eller vi diskuterade med. Vi ber om befrielse och helande upprättelse var och en. Vi ber att ditt namn ska bli ärad. Vi ber att din kärlek ska drabba varenda en. I Jesu namn, amen. Och som jag brukar alltid säga, be för oss och be för dem. Att Herren ska öppna deras ögon och sinne. Och att Herrens namn ska bli upphöjd och ärad. Halleluja, och Herren har blivit förhärligad idag. Så vi ber att Herren befriar dem. Och lägg tummen på video och sprid den. Och om du inte är med, var med i denna kanalen. Och stöd oss med bön och med allt vad Gud lägger i ditt hjärta. Herren har all makt. Gläd er Guds folk och var inte rädda, var beredda. Jesus kommer snart. I Jesu namn, amen. Amen, halleluja.